går tankarna och känslorna nu? Ja, det är riktigt tungt såklart. Tycker vi kommer inte upp i samma nivå som lag idag som vi har gjort innan i turneringen. Och då räcker vi inte till. Japan är för bra helt enkelt. Men vad beror det på att ni inte kommer upp i samma? Ja, det är svårt att säga. Jag menar vi... jag vet inte. Vi gör det vi ska och jag tycker i första kvart, 20 minuter, att det ser bra ut och vi gör tidigt mål och sen får vi lite tidig reducering och jag tycker vi kommer för djupt och vi kommer inte riktigt in i press och så här, då får de utrymme för sitt passningsspel och det blir mycket springande så att nej, de var bra, det var de absolut. Vi stod med en startelva en timme före och sen så var det i alla fall inte den som stod där vid avspark. Caroline Seger kunde alltså inte spela med sin vad. Vad betyder det här? De här positionsändringarna som ni var tvungna att göra? Alltså det är klart att vi att Seger är en bra spelare och att vi saknar henne idag såklart. Och vi fick vi så sen ändring också. Ja, det blev ju ganska sent, men jag menar det är inga positioner som inte vi är vana vid så att jag tycker vi löser det ändå hyfsat även när det var sent, men det är klart att vi saknar Seger då, det gör vi. Är det Japan som är för bra eller är det mer att ni inte kom upp i den standard som ni har haft hittills? Alltså vi vet ju att Japan är ett bra lag, absolut. Och det är en kombination idag. De är bra och vi presterar inte. Så att då blir de ju för bra liksom. Det är synd för att vi har gjort så bra hittills. Och det är tråkigt att vi inte kan komma upp i nivå idag. Men det är som det är och nu får vi lära dem till tredje pris istället.